Paradisverkstan ligger på Öland och är ett keramiskt centrum. Vi jobbar med stengodslera. Det är Eva och Olof Paradis som driver Paradisverkstan och är grundare. Eva jobbar väldigt mycket med textila influenser och är väldigt intresserad av organiska former och färger. Olof står för ett lite striktare formspråk. Och de har inspirerat varandra och influerat varandra och skapat flera unika kollektioner. Vår största inriktning är egentligen det dukade bordet med funktionen som står i första hand. Men vi tycker även att den stora funktionen är skönhet och vi vill gärna berika och inspirera och få folk att känna sig sugna att blanda och mixa och kombinera och göra härliga, lustfyllda dukningar. Här visar vi burkar designade av mig. Rutiga, stora. Och min syster har formgivit vackra ljusfat, ljusbärare. Det är en klassisk ljusstake som egentligen har fått en helt ny design bara. Men där stearinljuset och lågan får brinna och vara lika vacker. Sen har vi linje barock, Evas servis. En kombination av något minimalistiskt och något väldigt fluffigt. Och sen har vi serien Fröhus som har visats mycket i TV också som inspiration från naturen, givetvis organiska former, frökapslar som också går att kombinera i oändlighet och göra vackraste leven av.